idag har jag fått ett paket hem som är från Watt 19. Och paketet ser ut så här. Och de har jättebra prylar och produkter som är jättekonstiga och jättebra. Och jag har valt en sak. Och då är det bara att sätta igång att öppna. Och jag har öppnat redan den. Men då så ser den saken ut så här. Och det är en... Nu ska jag bara få ut eller upp tejpen. Det sitter väldigt bra. Ja, så här. Men så ser det ut. Oj, upp och ner hade jag den. Men så ser den ut. Och det är en nallebjörngodis. Och det finns i olika smaker. Det finns i de smakerna. Och jag har valt cherry. Det är så här blandade. Tror jag valde. Jag har i alla fall valt cherry. Chock apple. And, vilken var det jag med? I alla fall någon till. Men det ser ut så här och det är en nallebjörn. Och det finns ju såna här små. Men ja, jag tänkte visa den helt enkelt. Och den ser ut så här. Och det är en godisbjörn. Och alltså jag älskar den här. Alltså den är så himla gullig. Och det är så här, vad heter det? Sån här tunn eller vad? Men den ser ut så här. Och det är bara att sätta igång att smaka. Och då ska man bara öppna den. Ja, ja. Och den ser ut så här. När man öppnar den. Och det är typ gelé eller vad man ska säga. Oj. Och det luktar väldigt gott också. Vi börjar provsmaka. Oj, vi börjar provsmaka den det röda. Det känns jättemycket så smak man får. Den här bröken är jättegod. Nu ska vi smaka den gula. Den gula typ, det luktar lite konstigare, men den var jättegod. Och nu ska vi smaka den gröna. Oj. Jag smakar typ äpple. Men ja, det var ju, de här smakerna var jättegoda. Och jag älskar verkligen de här smakerna. För de var, alltså det ger jättemycket smak i munnen. Och alltså den som kommer på första plats är den röda. För den var jättegod. Men ja. Sedan kommer den gröna. Och den är väldigt tung. Och sedan kommer den gula. Och, men de är fortfarande goda. Men det är favoriten. Jag får smaka. Den är väldigt tung. Den är väldigt mycket smak. Vad gott. Den är tung också. Den här var god. Och den här. Oj. Och jag tycker den här var godast. Med ögonen och näsan och munnen. Jag tyckte den gula var god. Och sen den gröna. Den är väldigt tung. Den gula var godast. Och det, vilken tycker du kommer på andra plats? Den och sen den gröna. Men den var jättetung. Ja. Men hoppas att ni gillade den här videon. Så ses vi snart. Hejdå! Det finns också orm, kola, björn, klubban. Och så klubban. Är det... Ja, typ. Och olika smaker. Men det var i alla fall den här videon. Så hoppas att ni var nöjda med den här videon. Och den här björnen kommer inte finnas så långt kvar. För den kommer bli ätuppen snart. Men hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Så ses vi snart. Hejdå! Hejsan, jag heter Björn. Och jag är jättegod. Speciellt den röda. Lilla bebis. Men du kommer inte leva så länge i mitt liv. För jag kommer äta upp dig.
Men vi ses nog snart någon annan gång. Hejdå!